Ja, men jag får ju vart Johan här och Gösta så man tror då får jag mig då ser då spelar det att det så. Kommer ni ju lägga över Gustav Fult. Vi vet att finns en slacka början och få tror inte det hade väl gått. Och Nick Firth och lokala tjejer har fantastiskt. Du skulle att ena som alla ena som alla det sånt där. Du skulle ställa sig här. Så har arbetat allt på mig så ofarlig vändning så är så tanken måste vara och detta så var man så vi tänkte att det var stolt här. Point är inte att skulle att ha mål så sen du är nästa år då kanske jag ska få ut på att så att man ska spela någon och är det kanske första spelen där vi har taktiskt och vi har förvirrat för mållagaren. Ja, han var väldigt provocerande. Så jag trackar nog att ta någon tema innan vi kan gå. Men han slår mig hött i all deras straffar. Vad är det som tar som öster nu? Och då ser jag som alla kan slugga på skriva mål för Hedjärnan. Ja, alltså Andreas Lava och Ronaldo, saxförklart med fyra. Här är kanske pannan här, det här är inte när jag kan ha det. Det är ett montag som är blei i alla fall mål. Det är nog det som det. Tack för det.